Vattenfall, nu en aktör att räkna med i Tyskland. Vi blir nummer 3 på den tyska marknaden. Och det i sig då är ju helt fantastiskt. Ett nytt sätt att ge kunderna service utvecklas i Umeå där sälj och nät samarbetar. Det är ultimata för mig som arbetar här då. Att man kan så att säga, följa ärendet till sitt slut. SMS ska ge snabb och säker information vid till exempel strömavbrott. Fler får nu möjlighet att arbeta utomlands. Vattenfall News har träffat en av dem. Det är ju ingen skrattmatch direkt, men det är väldigt trevligt och intressant får jag lov att säga. Alla planerade förvärv är nu på plats i Tyskland. Tillsammans med Mirant, HEV, FEA, Glaubag och BEWAG blir Vattenfall ytterligare en stor aktör i Tyskland. Vi blir nummer 3 på den tyska marknaden. Och det i sig då är ju helt fantastiskt. Det här hänger ju ihop med branschförändringen, strukturförändringen överhuvudtaget. Det vill säga att för att kunna vara ett ledande energiföretag så måste vi vara stora. Ska vi vara på den stora tyska marknaden så måste vi relativt sett vara stora där också. Det här ger en tillräcklig storlek. Alltså att bara tänka sig en framtid med HEV skulle då ha varit en mycket negativ framtid med krympande marginaler och att så att säga backa och defensivt röra sig in i framtiden. Likadant för företaget BEWAG skulle inte kunna överleva långsiktigt som ett eget självständigt företag här. Så att det här är ett avgörande steg framåt. Och för FEAG i östra Tyskland betyder samarbetet med Vattenfall mycket. Vattenfall är så en tidpunkt gekommen als wir eher in einer tiefen Situation waren, schwierige Lage waren, unsere alten Gesellschafter aussteigen mussten, teilweise uns als Wettbewerber sahen. Und insofern haben wir große Hoffnung, dass wir gemeinschaftlich mit Vattenfall, aber auch mit Mirant auf der anderen Seite internationale Partner im Boot haben, die länger Erfahrung als wir im internationalen Geschäft haben. Und ich glaube, wir können bestens in beide Richtungen Ideen austauschen und das wird zum Vorteil von Vattenfall nicht nur auf dem deutschen Markt sein, sondern sicher auch das Engagement von Vattenfall in Polen bekommt eine viel höhere Bedeutung. På HEV ser man från personalens sida fram emot ett större samarbete länderna emellan. Ich habe wenig Erfahrung, aber sie wachsen ständig. Ich gehe mal davon aus, dass wir sehr offen aufeinander zugehen, dass die Verständigung recht gut ist. Wir sind Nordeuropäer und uns offen begegnen. Und ich freue mich darauf, dass wir dieses gemeinsam machen. Ich glaube, wir brauchen ein großes, ein starkes, gemeinsames europäisches Unternehmen. Und das kann dann am Markt bestehen. Es wird Veränderung für uns alle bedeuten. Många kommer att märka väldigt mycket konkret att vi blir mera utbyte och mellan Tyskland och koncernens andra delar. Det kommer att vara, många kommer att vara engagerade i kunskapsöverföringsprogram, kommer att vara engagerade i nätverkande och så vidare. Wir müssen Möglichkeiten eröffnen, dass die Menschen voneinander lernen, sich kennenlernen und Gemeinsamkeiten herausarbeiten. Und ich denke, dass wir in der internen Kommunikation da vor einer großen Herausforderung stehen, aber dass wir mittelfristig da sehr erfolgreich sein werden. Till årsskiftet så ska vi ha jobbat fram hur strukturerna ska se ut i den nya företagskonstellationen. Därefter tror vi att nästa år kommer att åtgå egentligen till att formellt kunna driva igenom de beslut som leder fram till realiserandet av den struktur som ska föreligga vid årsskiftet. Så att egentligen skulle vi gå in i 2003 då med ett nytt företag stående på benen här. För att bli ännu effektivare och mer kundrelaterat satsar Vattenfall på förbättrad service och nya tjänster. Kunderna har ju andra krav på oss nu, de har andra behov, de har datorer. Sen efter allt det som har hänt nu i de sista 2 åren med stora störningar och kunderna har svårt att nå oss, så är det viktigt att vi verkligen ökar i vår kundservice. I Umeå utvecklas ett nytt sätt att ge kunderna bästa tänkbara service. Här har sälj och nät tillsammans öppnat ett kundservicehus. Det ligger på Kungsgatan och det växer som en ungbjörk. Knappt 60 anställda ska bli över 150.
De har sitt uppdrag från både nät och försäljning. När rekrytering och utbildning är klar ska medarbetarna här kunna svara på frågor om nät och mätarställning och sälja. Då kör vi så. Sen ska jag passa på frågan när Alexander på tråden. Känner du till även att du ska kunna ringa med Vattenfall? Ja. När du ringer idag, vad har du för operatör då? I augusti är verksamheten skarp och i fullt format. Just nu utbildas personalen för uppgifterna och närmast väntar utbildning i mätare, service och andra nätfrågor. Camilla Norman är coach. Det är ultimata för mig som arbetar här då. Att man kan så att säga, följa ärendet till sitt slut. Och inte hänvisa kunden någon annanstans. Och det är det bästa för kunden såklart. Det ska bli riktigt kul faktiskt. Just den här biten att du ska kunna ta ett samtal. Och utan att, när man känner att man inte har kompetens, att man blir tvingad att koppla. Att få bort den biten. Till exempel. Det ska bli oerhört inspirerande att få hjälpa kunden här och nu. Konkret innebär det att vid till exempel ett strömavbrott kan alla engageras, inte bara för att hänvisa till nätbolaget utan för att själva ta reda på hur läget är. Det gör ju underverk för väntetiderna för kunderna och de får ju besked direkt. Vattenfall sparar pengar genom att färre medarbetare kan svara på mer och platschefen ser fler fördelar. Det är jättekul och vi har en väldigt härlig stämning här på kontoret. Som ni ser så jobbar vi ju öppen kontorsmiljö. Vilket innebär stora fördelar när det gäller att man kan fråga varandra till råd. Så man får en krånglig fråga. Be kunden vänta lite. Och så löser man det inom arbetslaget. Det är ordnat dig. Det är bra. Tack så bra. Hej. Vattenfall tar fasta på den tekniska utvecklingen och börjar i augusti med gratis sms-tjänst för att ge kunderna information om elavbrott direkt i mobiltelefonen. Förhoppningsvis så får vi inte samma tryck på vår kundtjänst. De får den besked de vill ha. De slipper ringa oss och slipper sitta i kö. Den nya sms-tjänsten är en utveckling av den e-mail-service som Vattenfall sedan en tid ger Sveriges Radio. Närvarande utan el. Vattenfall räknar med att strömmen kommer att vara tillbaka om cirka 2 timmar. 2000 abonnenter är alltså tills vidare utan el i södra Kungälv och felsökning pågår. Vattenfall räknar med att... För vår del så betyder det att vi får snabb och säker information. Vi behöver inte efterfråga den utan vi kan lita på att när någonting händer eller när det blir något problem då får vi reda på det. Det betyder också att vi får den på ett strukturerat sätt. Vi vet var den finns i geografin någonstans. Vi vet vilken av våra redaktioner som ska jobba med den. Och vi vet att det är Vattenfall som är avsändare. Alltså det ger en viss säkerhet för oss. Så det här är väldigt bra. Han har arbetat utomlands tidigare men nu tagit steget fullt ut och tillsammans med sin fru Eva flyttat och blivit utlandssvensk. Flyttlasset gick till Hamburg. Jag har ju nu varit här 3 månader och ja, jag tycker det har varit väldigt bra. Svårt får man väl säga i början naturligtvis. Allting är nytt, språket är nytt, miljön är nytt, kamraterna är nya. Du kommer i det här fallet som jag är ensam, svensk bland 10 000 tyskar. Va? Det är, och kommer väl kanske då från ägaren med... Så man uppfattar av vissa uppgifter och man ser lite grann på vem, vad är det för figur. Så att det är ju ingen skrattmatch direkt men det är väldigt trevligt och intressant för att lov att säga. Och trots omställningen det innebär att flytta utomlands var Eva Helséns val lätt. Tyckte att det var rätt tillfälle att pröva på något helt annat. Mot för det jag har gjort i 20 år. Jag har jobbat med ekonomi i 30 år så jag tycker det kunde vara kul att pröva på något annat. Idag arbetar runt 50 Vattenfallsanställda utomlands, men i och med internationaliseringen kommer fler att få chansen. Till en mening har vi också skapat något som vi kallar resource teams, dit man kan anmäla sig. Alla egentligen är välkomna att anmäla sig dit och skicka in CV och tala om hur länge man har, vilken utbildning man har, om man har tidigare utlandserfarenhet och hur länge man kan tänka sig jobba utomlands. För det är ju en stor omställning trots allt att göra detta. Inte minst för en själv, men för familjen och medföljande och så vidare.